Det var det. Ja. Nej. Vad sa ni? Yes. Men det kan ju inte. Yes. Nej, vänta. Jo. Han sa någonting. Jag fattar inte vad de gör. Jag tror ingen fattar vad vi gör. Vad gör du? Hej Thomas. Jag vet inte vad stoppet är. Nej, det är inte det. Vad gör du nu då? Helt ärligt, lägg av. Ni är helt pantade, båda två.